Det här är Svea kanal, ledaren. Mitt namn är Magnus Stenlund. Jag är rätt less på att behöva förklara för vissa att bara för att jag anser att Bidens regim, precis som Netanyahus, är ett kriminellt nätverk, så skulle jag på något vis automatiskt bli putinist, vän av det kinesiska kommunistpartiet CCP och sannolikt en islamistälskare på samma gång. Alldeles särskilt irriterande är det naturligtvis när lögner sprids om vad jag sagt utan att vederbörande bryr sig om att kontrollera sina fakta. Hen menar sig ha rätt att skriva att Putin, som enligt Magnus Stenlund, bara vill alla väl, baserat på hur hen uppfattar andemeningen. Att folk förenklar det dithän, det är så enkla själar gärna gör. Men att bli urförbannad på mig för att det är så blir liksom inte mer rätt bara för det. Man måste kolla sina källor. Själv behöver jag inte kontrollera alla videos och texter för att veta att jag varken tycker så eller skulle ha uttryckt mig så. Om jag förr gissade att bara en liten bråkdel av dem som når den yttersta toppen kan vara särskilt empatiska och i grunden ärliga, goda människor, så har jag på senare tid blivit betydligt mer pessimistisk. Jag är närmast övertygad om att de måste vara korrumperade allihop. Att vilja besitta makt är förstås inte i sig en egenskap som måste göra en dålig. Inte heller borde det vara en nackdel om demokratin fungerade så att den sållade fram de mest meriterade. Men demokratin har visat sig göra närmast tvärtom. I alla fall den demokrati vi har i Sverige. Här är det på sin höjd de mediokra som styr oss. För att nå de högsta positionerna måste man vandra genom nätverk där de missundsamma runt omkring väljer bort alla de som är bättre än de själva. De som blir kvar utgör bottenskrap. De som ingen känner sig hotad av. Eftersom alla förstår att de saknar ju förmåga. Eller så är de mästare på att förleda och dölja sina avsikter. De ger intryck av att vara förbindliga och inkännande. Sådana som har tid att lyssna och sympati över för alla. Sådana som går att påverka för sin sak. Kompromisskandidater med noll moralisk kompass och egna uppfattningar. Inga käpphästar som de håller fast vid i vått och torrt eller hjärtefrågor som någon förmår överbevisa dem i, rätt eller fel. Tänk gärna Torbjörn Fälldin som inbilskt vägrade flytta sig i kärnkraftsfrågan. Eller varför inte Charles de Gaulle som alltid satte sitt Frankrike först. Men också JFK som vågade stå upp mot Nikita Chrusjtjov under Kubakrisen. Istadighet är inte alltid samma som mod, men följsamhet är i gengäld allt för ofta detsamma som ryggradslöshet. Och kompromissvillighet är långt ifrån detsamma som vishet. I de avgörande frågorna är kompromisslöshet faktiskt en dygd. De politiker vi utser idag ger intryck av att vara stöpta i samma mall, samma som riktigt dåliga mellanchefer. Det vill säga de där som slickar uppåt och sparkar neråt. Som företräder sina underställda bara när de sitter i samma rum och är så illa tvungna. Medan de fjäskar och jamsar med så fort de umgås med ledningen. Att nätverken vaskar fram dem beror på att de verkar så harmlösa. Icke desto mindre är de livsfarliga. Så som styrmän är, som styr rakt in i isberget om de får order om det. Och som kaptener som lämnar sina sjunkande skepp först av alla, när de väl förstått vart de är på väg. Det är inte osannolikt att en stor del av problemen Sverige har beror på denna systematiska utsållning av goda ledare och det resulterande mediokra styret. Våra partilistor är allt annat än demokratiskt transparenta och det krävs en enorm genomslagskraft för kryssade personer för att nå ända fram.
Vilket de i så fall dessutom oftast blir av helt fel skäl, som till exempel klanröstning. Det amerikanska systemet är i dessa avseenden mer transparent. Man vet vem man röstar på i alla fall. Åtminstone till namnet. Att sedan partibeteckning och framförallt kampanjbudget tenderar att avgöra. Det är kanske ofrånkomligt, men nog vore det snyggt med mer genomsiktlighet även på den punkten. Låt oss bortse ifrån valfuskmöjligheterna nu, som ju i USA tyvärr är så påträngande uppenbara att detta är svårt utan att resonemanget ska börja kännas alltför hypotetiskt. Men som vi inte kan utesluta i Sverige heller. Men bara för sakens skull, för resonemangets, låt oss göra ett försök. Det står då i november mellan två män, som väl de flesta håller för att representera så solklara skillnader att svart och vitt knappast räcker till. Och detta faktiskt oavsett vem av de båda man stöttar. Frågan är då vad sannolikheten är för att väljarna får vad de tror sig rösta på. Som Biden-väljare föreställer man sig väl ett framtida lyckorike för alla som har andra hudfärger än vit. Och detsamma för andra sexuella preferenser än hetero. För vita kvinnor med dragning till män ser väl utsikterna mer oklara ut. Särskilt om de dras till män av samma fördömda hudfärg. De vita männen själva får väl vara glada om de överhuvudtaget tillåts öppna munnen. Men av dessa är det ändå somliga som nog kommer se framtiden an. De som tillhör den djupa staten eller innehar frikort som lär i sådana fall göra att de röstar på Biden. Liksom förstås de där som tillhör de 10% största privata aktieägarna på den amerikanska börsen. Give or take a few. De sistnämnda har nog den mest sannolika möjligheten att få sina drömmar infriade, det vill säga fortsatt förmögenhetsöverföring från hushåll till storföretag i form av helikopterpengar från amerikanska staten och från Fed. Och till de högbelånade från de skuldfria i form av inflation. Särskilt optimistisk efter en demokratisk valseger lär förstås det militärindustriella komplexet vara, med massor av nya och pågående krig att drömma våta drömmar om. Liksom Big Pharma, som minst lika mycket ser fram emot Epidemi X. Alla elbilsdistributörer och klimatindustriföreträdare lär också hoppas på nya subventioner så att man kan fortsätta arbeta på illusionen att dessa bilar är till för den breda allmänheten och inte för en liten besutten elit. Problemet är väl bara att med guldet som värdesättare sjunker hela detta falska paradis som Atlantis tillsammans med dollarn, medan de man utnämnt till sina fiender frikopplat sig antingen på egen hand eller med hjälp av västvärldens sanktioner och kan se på med förundrad blick från betryggande fast mark. Vi som hoppas se det sista av Biden i höst förväntar oss förstås något annat, men hur mycket roligare kan det egentligen bli? Att man som amerikan kan tänka slippa se mer olaglig invandring över gränsen från Mexiko betyder knappast att vi i EU slipper sådan. Våra militärutgifter kommer säkert ligga kvar högt eller höjas ännu mer. För nu när vi väl är med kommer Trump se till att vi också betalar, även om han inte i onödan skapar fler konflikter. Kommer Trump säga nej till WHO och virus X så får vi nog vara nöjda med det. I övrigt är risken uppenbar att Trumps regim kommer få förvalta ett krympande amerikanskt mandat i världen och en lågkonjunktur som heter duga. Vilket lär göra det svårt för honom att samtidigt orka med mer än att stoppa de allra mest sinnesförvirrade postmoderna förslagen. Vad USA och väst är infekterade av är nämligen något betydligt mer djupgående än en fyraårig demokratisk administration i Washington kan åstadkomma av egen hand. Aktivister har satt sig fast som kardborrar i systemets alla artärer. Domare och polismyndigheter som öppet säger sig inte tänker följa lagen.
Och så alla dessa lobbyister och kampanjstödjande bidragsgivare som förväntar sig god avkastning på sina miljarder till såväl vapenindustrin som läkemedelsmaffian. Synd bara att man så försummat ammunitionstillverkarna. De verkar ha betalat alldeles för lite. I samma ögonblick som Trump tillträder kommer somliga övergå till maskning. Andra såklart fortsätta sin rent destruktiva verksamhet som om ingenting hänt. B-pressen kommer protestera högt och ljudligt mot varje form av verklig kursändring. Demonstrationer som BLMs kommer vara legio, fast kanske ännu värre. Det kommer kräva stor beslutsamhet och hög precision när det gäller såväl åtgärder som utnämningar för att nå avsett resultat. Och Trumps livvakt måste vara absolut omutbar. Den stora frågan är dock när vi kommer kunna vara säkra på att Trump är den han säger sig vara. Dels förstås om och när alla de ansvariga för injektionerna och för valfusket ställs till svars. Det är en bra värdesättare. Dels, vilket faktiskt är en kanske ännu bättre och enklare lackmustest, när Trump offentliggör alla dokument gällande mordet på John F. Kennedy. Underskatta inte betydelsen av detta senare. Det är långt mer än bara en gest. Och det lär finnas mycket goda anledningar till varför hemligstämpeln sitter kvar. Min gissning är dock att det inte kommer ske. Trump lovade att göra det redan förra gången. Att göra sig av med den djupa staten på 4 år, det skulle hur som helst vara en närmast övermäktig uppgift för vem som helst. Och även om Trump säkert lärt sig en del från förra valperioden, så finns det alltså en del som talar för att hans ambitioner redan då inte var så mycket större än de kommer att bli nu. Låt oss i alla fall hypotetiskt säga att Trump alltså överlever valet efter att mot alla odds har friats på samtliga punkter i de skådeprocesser man anstiftat. Och genom mirakulös försorg och omutliga medborgares inget fuskande, vare sig med valsedlar eller valmaskiner, inträffar. Att han alltså faktiskt tillåts vinna. Låt oss lika hypotetiskt anta att han faktiskt en gång har haft just de goda intentioner vi hoppas på. Då är tyvärr oddsen stora att han ändå tvingats betala ett pris bakom lyckta dörrar som vi förr eller senare bara kommer bli allt för väl medvetna om. Ett pris som få eller ingen kommer undan. Att bli och vara del av de hemliga nätverk som styr världen. Det är med all sannolikhet inte bara en fördel för den som söker posten som president. Det är en nödvändighet. Och som mycket talar för så är nätverken i sin tur inte oberoende av varandra eller konkurrerande. De är en del av samma helhet. Det handlar bland annat om vad varenda republikansk president sedan Herbert Hoover ägnat sig åt. Hoppa nakna runt en jättelik avbild av en Minerva-uggla i Bohemian Grove. Att delta i en skenbegravning tillsammans med Skull and Bones på Yale. Eller både och. De amerikanska demokraterna äger Atlantic Council. Båda partiernas främsta företrädare finns representerade i CFR, Council of Foreign Relations. Och som katolik så har man garanterat medlemskap i Knights of Columbus, annars når man inte långt i sina politiska ambitioner i USA. Åtminstone en sydamerikansk president i Ecuador har varit medlem i Opus Dei, liksom en dito i Portugal. Även dessa är troligen knutna till samma inre cirkel. Precis som Bilderberggruppen och trilaterala kommissionen. Att avlägga de hemliga löften som gör det möjligt att bli president till de hemliga nätverk som faktiskt räknas är inte gratis. Det finns andra som styr och som kräver något i gengäld. Så ska vi verkligen inbilla oss att Trump lyckats nå den högsta posten utan access till dessa nätverk? Enligt en
inte särskilt väl spridd video på nätet så ska vi inte det. Faktiskt inte ett dugg. Jag vill nu varna känsliga tittare för att klicka på länken och för att lyssna vidare på vad som nu kommer. För om det skulle vara sant så finns en betydande risk att allt hopp om förändring snabbt försvinner. Enligt den här videon på Rumble-kanalen OP Freedom så är Trump inte bara god vän med paret Clinton och Jeffrey Epstein sedan tidigare. Han har också anställt människor som sett till att lägga locket på avseende undersökningarna om den ökände pedofilen. Ivana Trump ska till och med själv ha hjälpt till att slussa vidare barn i den här trafiken. Och Trumps egna kontakter med maffiafamiljen Gambino förefaller både vara långvariga, intakta och ytterst hjärtliga. Att ett 15-tal högt uppsatta askenazijudar, liksom kristna sionister som Mike Pence, Betsy DeVos och Mike Pompeo, var representerade i Trumps stab behöver förstås inte innebära att de så att säga var fler än vanligt. Men att de inte skulle ha funnits med alls är ju liksom den illusion många av oss burit på. Betsy DeVos bror är en malteserriddare och båda jobbade på Blackwater, ett mycket ljusskyggt företag som begick mord och andra smutsiga städjobb i Irak med George Bushs goda minne. Varför Donald Trump valde att benåda just dem är svårt att förklara, för inte benådade han Julian Assange. Varför en republikansk president som Trump råkar få med sig ett par stycken bland alla sina anställda med anknytning till en tidigare dito presidents kan möjligen bortförklaras. Men nu råkar Bush och Trump tillhöra två släkter som båda har ursprung i tyska Bayern och flera nära kopplingar ända sedan dess. Medan Bush-familjen har ett antal medlemmar i Skull and Bones och är ingifta med prins Bernard af Lipp som grundade Bilderberggruppen, så är Trump-familjen knuten till frimurarna och Knights of Columbus. Jared Kushner, Trumps svärson, är grundare till ett företag som finansieras av George Soros och Goldman Sachs. Kushners far, Charles, som var kriminell, var också god vän med Benjamin Netanyahu. Charles köpte för övrigt en skyskrapa med adress 666 Fifth Avenue för ett överpris. Just saying. Även Charles ansågs av Trump vara värd att benåda. Att Trump själv gått i jesuitskola och satt sina barn i sådana är kanske trots det ett av de allra mest komprometterande uppgifterna. Åtminstone ni som tittat på PM-konspiration nummer 9 kan ana det. Det handlar om den inre cirkeln. Vad finns då att säga till Trumps försvar? Ja, till att börja med kan vi konstatera att amerikanska frimurare nog är en relativt harmlös samling av samma snitt som Lions eller Rotary. Eftersom man i USA hade ett tidigt nedslag på rörelsen och tvingade upp hemlighetsmakeriet till ytan. En del av sambanden här är också tämligen lösa. Att ha arbetat på Bear Stearns är som att ha jobbat på Nordea, fast ett ännu större företag. Det innebär faktiskt inte att man känner vdn där. Och att vara född i Bayern är faktiskt inte detsamma som att vara suspekt heller. Sen kan ju det här vara helt påhittat. Själv har jag inte kollat en enda källa. Och mycket märkligt är faktiskt att vare sig OP Freedom eller de tre personerna som är med i videon avslöjar sina namn. Visst kan de ha skäl att vilja vara anonyma, men oavsett dessa skäl så drar det ner bevisvärdet. Ett ytterligare argument emot videons trovärdighet är att ingenting i den, så vitt jag vet, använts emot Trump tidigare. Även om det är kritik från höger så verkar det ju rätt konstigt.
Det rör ju sig knappast om nyheter. Och som alla vet har man angripit Trump för i stort sett allt man kunnat titta på under 10 års tid. En del av de avslöjanden som görs i videon, speciellt maffiakontakterna och anknytningen till Epstein, är ju sådant som man borde ha försökt med. Jag vill förstås inte att något av detta ska vara sant, men om det ändå är sant så kan det ju faktiskt vara så att Trump bestämt sig för att bryta med hela det här sällskapseliten och deras korrupta plan, A New World Order. Kan vara så att Trump har bestämt sig för att bli familjens svarta får, den som gör det ingen av dem förväntat sig. Att han inte lyckades förra valperioden behöver heller inte betyda att han inte skulle kunna klara det den här gången. Städa upp i träsket. Vi som vill tro kan alltså fortsätta göra det ett tag till. Men det finns ett ännu större frågetecken. Om Donald Trump verkligen är globalistklubbens Gossenruda, vem ska då kunna ersätta honom när hans valperiod är över? Existerar det ens en möjligt kronprins och arvtagare som kan fortsätta hans värv? 4 år går snabbt. Det är visserligen lättare att under den tiden bryta ner allt, förstöra och skapa kaos. Men inte ens det går så lätt som man skulle kunna tro. Hittills, ska väl tilläggas, har Bidens avskum inte gjort helt rent hus med anständighet och rättvisa. Spridda öar finns kvar. Att bygga upp allt igen tar förstås betydligt längre tid. Trump måste börja tänka igenom successionsordningen redan nu om han ska lyckas vända Amerika. Det kommer inte gå på 4 år ens om Trump är den Trump vi vill att han ska vara. Tack.